Dagens goddagens allihop som följer mig på alla dessa YouTube, Instagram, TikTok och gud vet allt där alla är. Som vanligt tackar jag för de senaste kommentarerna, prenumeranterna och alla gillar och alla som har tittat och tagit sig tid. Idag befinner jag mig på en ny plats. Ni kan nog lista ut när ni kollar bakom. En av landskapet i Västra Götalands mest bevarade medeltida kyrkor ska jag besöka faktiskt. Och 1100-tal, 1200-tal. Interiörerna som är i denna fantastiska plats är 1700-tal. Så lutar tillbaka som vanligt. Kommentera för Guds skull och gilla avsnittet. Och sist men inte minst, slå upp något i glaset eller i kaffekoppen och luta tillbaka så ska jag ta med er på denna fantastiska plats. Så häng med! Ja, medeltidskyrka. Och nu undrar ni ju alla säkert var jag är någonstans och jag befinner mig faktiskt i Ornunga. På den långsträckta höjden är Svältorna. Och det här är medeltida kyrka som sagt på 1100-1200-tal. Enligt en sägen så uppfördes denna kyrka av två rika systrar på godset Sällerhög på 1200-talet. Och det är ju sådär, det är ängskaraktär på den här kyrkoplatsen. Som ni ser, så den slås en gång om året. Så här såg det ut innan parkideologin slog igenom på 1800-talet. Parkideal menar jag, inte. Och då såg det ut så här. Och Svältorna, ja. Det är ju som de andra kyrkorna jag har varit i. Den här är tillbyggd. Som ni ser där. Där på vägen. Tillbyggd. Så att vissa grejer har tillkommit senare. Men det är ju gamla bondesamhället som är skapat. Så att vi ska ta en liten rundtur här. Man kan ju se hur fantastiskt ljus det är inne här. Långhuset är ju så här. Har det tresidigt avslutat kor med sakristia på korens norra sida. 2 vapenhus, ett mot söder och ett mot väster. Och takmålningarna är från 1600-tal. Och den renoverades i ett par omgångar 1720. Blev den dubbelt så stor, då utbyggde man kyrkan. Sedan 1794 det är liksom den är ju fantastisk. Ornunga gamla kyrka. Och ni ser ju fantastiskt fint det. Jag ska stänga det här. Det var ju så fantastiskt fint ljus när jag stängde igen den här dörren. Och det var helt underbart. Och filma ljuset. Det är ju så här, jag älskar ju historia. Här har de en stupstock. För 1, 2, 3, 4 personer. Står det här. Och en gång i tiden så kallades Svältorna Sjumilaskogen. Det var sån tät ekskog i den här omgivningen. Så inom vad jag läst historiska texter så var det så tät som man kunde gå på träkronorna. Så tät var det. Och sedan blev det då Svältorna. Varför det tillkom? Jo, man tog ner skogen och byggde så. Och då blev det Ljunghed. Sen blev det fattigt här. Och då blev det Svältorna.
Mönstervallt. Men kolla, det är så här målning på kyrkportsväggen här då. Det har jag faktiskt aldrig sett någon annanstans. Men kolla, vilka stenar det finns. Jag tänkte vi börjar lite så här invändigt här. I dina dörrar. Så här har vi det då. Medeltida kyrka, bondesamhället. Och 1200-tal säger sägen att de byggdes av 2 rika systrar. Men som ni ser så är det takmålning hela vägen till dit. Och den tillbyggdes den senare då. Vi ska runt lite här i stället så nu ska ni få se. Och så den här delen som man går på nu är ju tillbyggd. Men ni ser vilket fantastiskt ljus. Så när man byggde till den, då gjorde man större fönster. Som ni tänker om ni kollar på avsnittet Fenneslunda eller Södra Herren i Kyrkoryd, så var det små rutor här också en gång i tiden. Men när man ändå byggde till och gjorde i ordning och renoverade under årens lopp, så gjorde man riktiga stora rutor. Och här, som ni ser, kommer vi fram då. Här satt adeln i de här bänkarna. Här är adelns plats. Så de satt ju egentligen bakom prästen då. Men det är ju fantastiskt alltså att tänka sig att interiörerna är från 1700-tal. Helt oerhört. Det ser ju inte spikrakt liksom. Man kollar på linjen, det är inte rakt. Någonstans. Så det satt adels där, eller ja, adel eller om det var herrgårdsfolk eller ja. Och så är några där. Och så här hade ju då Södra Herren och Fenneslunda också sett ut. Tror jag. Vi går in i sakristian här och kollar lite grann. Här har ni ju sånt där litet fönster. Så var det ju förr. Det var ju smått. 1794. Då byggdes den här till. Men kolla vilka nycklar ute. Aha. Det är inga små nycklar. Och så är det en målning här. Men på 1900-talet, 1904 om jag inte tar mig helt till, så var ju där så ville man riva det här. Alltså man ville bygga nytt och stort. Jag kan kolla ner här. Jag hittar en lucka. Det var lite utrymme bara, det var inget speciellt. Nej, då vill man riva det här. Så 1904 då hade man den sista gudstjänsten där. Och när han hade den sista gudstjänsten då gick det jordbävning i området. Det sprack. Som ni ser. Det sprickade. Det är från jordbävningen 1904. Men sedan tyckte folk då att varför riva kyrkan? Det är fantastiskt. Så då startades faktiskt svältarnas hembygds- och fornminnesförening. Och tog över det. Så tack vare dem så finns ju det här kvar. Så idag är de förvaltare. Kyrkan äger det, Svenska kyrkan äger det. Men de förvaltar den då. Det är ju fantastiskt. Alltså jag har gått en stund och
Man ser nya detaljer hela tiden på det här stället. Det är som att se här inne. Ska vi se hur man öppnar den här. Här inne så såg jag att det låg berggrund. Som ni ser. Här är berggrund då. Så det är byggt egentligen rätt på backen. Så lite träskulpturer här, så det är ju fantastiskt att gå runt så här. Och kolla på de här grejerna. Jag tänker alla, han är säkert troende. Nej, jag är inte troende, men jag tycker arkitekturen och historien bakom sådana här platser är ju fantastiskt intressant. Jag gillar kyrkor och arkitektur. Det är en vacker plats. Så åker man då vägarna förbi här i Onunga så tycker jag man ska stanna till och gå runt och titta faktiskt. Det har varit en målning här. Som ni ser. En gång i tiden. Det är ju fantastiskt. Men då tänker vi prata lite här. Stupstocken. 7-milaskogen. Det var så här. Enligt historier då. Så var det väldigt laglöst land. Det var hembränneri. Det var vapenvåld. Står till och med i Alingsåstidningen för 100 år sedan. Eller 100 år sedan, det var längre. Men det står en notis om det i en gammal Alingsåstidning. Om pistolskjutning under ett bröllop. Här ute i de här trakterna. Och då finns en historia om en gubbe som brände hemma, då, mest kända där ute. Han hade hembränneri och hade byggt någonting under huset i sitt kök och la upp ett rör upp i sin skorsten så han kunde bränna i lugn och ro under i sin lilla håla där. Och länsman fick aldrig bukt med det, så att de fick stationera ut soldater där ute för att få bukt med laglösheten. Så därav stupstocken skulle jag tro. Så det är ju inte bara det är inte bara ordning och reda här. Så nu tappar jag fokusen. Det var länge sedan. Vad händer nu då? Så där kom den. Och som sagt var, laglöst hembränneri. Det påminner lite om Appalacherna i USA, tänker jag. Där man bränner och lite laglöst. Men jag tänker vi ska ta oss upp här på övervåningen. Ska ni få se hur det ser ut. Här är ju satt ju de som inte hörde hemma i adeln i alla fall. Här har vi något lite som ni ska få snart se här. Alltså det här är ju inget vidare alltså. Här sitter man alltså rak i ryggen och en bräda i ryggen. Inget vidare alls. Upphöjt. Jag slår i taket. Men jag tänker vi ska gå en bakom här, ska ni få se. Men kolla här. Och så är det ju trätak. Det är lite spännande, men nu ska vi se. Så. Jag tänkte visa er lite takkonstruktioner man använder för det. Man byggde ju taket på ett helt annorlunda sätt. Det var ju väl innan man insåg hur bärigheten skulle byggas. För det är ju, som ni ser, det är väldigt många bjälklogg här. Det är väldigt intressant att se. Superintressant att se det här. Och där borta kan ni se ljuset av längst bort. Och det blir då altaret. Så ner igen. Ska jag se här. Ja, det är lite så annorlunda att gå.
Här har man ju liksom lagt en stock. Du kan se det. Och så har man huggit ur då, längs stocken. Folk slutar rista in sina namn. Men det är... Ja, och det är inte vård om man går runt i ställen som är så här gammalt. Det är hänförande att se. När vi tar oss ner igen. Rikt på historia, skulle jag säga. Men det är så här. Träddetaljer liksom. Helt underbart. Jag ska klippa på utsidan, ska vi gå lite och kolla. Nu har jag klippt ut här. Innan vi går på utsidan tänkte jag att jag skulle visa den här. Här har jag fått ett stor kyrkport. Den har faktiskt kommit från Asklanda kyrka. Men kolla de här gångjärnen. Shit, vilka grejer det finns. Ja. Men ja, och 3 timmar då. Men vi tar oss på utsidan. Ska vi gå ett varv tänkte jag. Eller på det. Det är ju en fantastiskt fin plats. Det har varit helt underbart. Jag satt där i solen och tog en kopp kaffe faktiskt. Så här var det då 7-Mila-skog. Största skogsbältet då i Sverige var det. Men tyvärr så försvann det. Det är ju fantastiskt fin plats. Fint. Luktar tjära också. Vad gott det luktar. Så den här delen är ju tillbyggd. Jag tänker vi ska gå runt klocktorn. Jag tror klocktornet tillkom senare. Vi ska gå och kolla. Kyrkklockan. Ja, den kom senare. Jag går runt här lite grann så vi får se. Fantastiskt fin plats att gå på. Ni kan ju se bara här. Rändalsplåtarna. Det är fantastiskt. Och så trätak på det. Vi går ett varv här. Det är Sankt Christian då. Där var inne. Med lilla luckan i golvet. Och det är inte många gravar runt omkring här. Då måste den vara tillbyggd här i mitten då. Så det har varit intressant. Tänk om södra herrarna och de där Färnäslundarna har varit renoverade och sett ut så här. Och det är lite så här smågravar och vapenhus här. Och vi ett vapenhus och ett på andra sidan. Och de kommer till senare då, vapenhusen. När bygden blev lite rikare, om vi säger det så. Men det där att göra det här taket alltså, vilket jobb. Jag vet inte om det är plåt bägge två. Ja, det är plåt. Fascinerande att gå runt så här. Så. Det var ett högt kliv in. Så, där har vi liksom gått runt. Så att vi kan filma lite där. Då står det ju lite. Tidigt 1200-tal, tillbyggd omkring 1720. Då fick den bänkar. När Ornunga nya kyrka stod färdig 1905 beslöt man att riva den gamla. På initiativ av bröderna Birger och Gustav Sandsén bildades Svältarnas fornminnesförening för att bevara den gamla kyrkan. Så fantastiskt.
Och jag tackar faktiskt, jag vill säga då, tack till Saltmäs som kom hit och låste upp den kyrkan för mig idag. Jättetrevligt att få gå runt här. Jag hoppas flera av er kommer besöka platsen. Ja, det var allt från Ornunga och den medeltida kyrkan. Och jag gör ett avslut inne. Hör och häpna, jag brukar alltid stå utanför någon rasat hus eller någon annan rasning. Men jag hoppas ni uppskattar avsnittet. Historisk plats. Ej övergivet, men ändå fantastiskt. Jag tänker att gillar ni, vill ni se mer sådana här platser så ge mig en kommentar, ge mig lite feedback så blir jag skitglad. För då kanske jag gör mer sådana här avsnitt. Men jag tänkte det passar bra in när vi har gått till lite kyrkoruiner och får se hur en kyrka ser ut från den här tiden. När den är bevarad. Så att jag håller på något som är från 1700-tal. Ja, 1700-tal. Intressant va? Så, gilla, dela och kommentera och ge feedback. Och till nästa gång, njut av våren som är verkligen på gång. Och ta hand om varandra och ta vara på livet som man säger. Så till nästa gång, adios.